Okej hörni, Jocke och Jonna har valt att lägga ner alla sina tv-program och sluta helt. Vi har fått en exklusiv intervju med Joakim Lundell. Pau blev igår misshandlad av sin pojkvän. Alex Cici riskerar nu att få 6 års fängelse. Bianca Ingrosso blev påhoppad av flera följare angående hennes utseende. Okej hörni, det här och mycket mer i dagens video. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till The Clue News Show, och som vanligt, hörni, det kokar på sociala medier, så vi hoppar raka vägen in i dagens första nyhet. Okej hörni, vi börjar med att prata om Pau som igår chockade internet när hon laddade upp en bild på sin Instagram story där hon såg helt blåslagen ut och där hon taggade sin pojkvän Christian. Okej hörni, det här fick ju hela internet att börja spekulera kring ifall hennes pojkvän Christian har misshandlat henne, eftersom att hon har en blå klocka och taggar Christian. Ex on the PH, spoiler, kom också ut på sin Instagram story och sa att hon var väldigt orolig och skulle försöka få fram svar på vad det är som har hänt egentligen. Okej, men kort efter det här så kommer alltså Paus pojkvän Christian ut på sin Instagram story där han skriver: när Pau försöker bita av dig fingret, alltså vad ska man göra? Jag ska hem imorgon från Bali. Och här någonstans så börjar man ju förstå att det har varit ett bråk mellan Pau och Christian, men man får inte reda på exakt vad det är som har hänt. Men Ex on the PH kommer sedan ut och bekräftar att Alex har slagit Pau. Detta efter att Pau erkänt för Ex on the PH, spoiler, att han har slagit henne. Vad har hänt? Han slog mig med en flaska. Okej hörni, men det slutar inte där, för att kort efter det här så läcker också Ex on the PH, spoiler, ett ljudmeddelande ifrån Christian som han skickar till Paus kompis. Vi kan ta och kolla på vad det var han sa, okej? Okay? Rulla klippet. Det var bara att hon biter och biter och biter mig i fingern och så säger jag stopp, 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 stopp. Och så ens jag har en annan ramme att jag måste få henne att stoppa. Så min första reflex är bara liksom att slänga en flaska i ansiktet på henne, och det var såklart helt fel av mig att göra. Men du ska inte bita någon i handen och för att du miste fingern. Och jag är jätteledsen för det som skedde, alltså oh my fucking god. Det var inte meningen alls. Jag ville verkligen inte att det här skulle ske i det hela. Jag är jätteglad i Paulina, men Paulina tydligvis tål inte att dricka utan ladd. Så hun bare klikker helt random på meg. Slår meg flere ganger i ansiktet. Blir jettesur. Altså holder på sånn her. Jeg har fått det annet, men igjen. Det var ikke meningen. Det var legit. Hun er jævlig full. Og jeg er jævlig full. Og liksom, det her var ikke meningen alls. Og jeg trodde legit hun skulle bite av med fingeren. Jeg fatter at du er sur. Förlåt. Efter det här så var det väldigt tyst på sociala medier, både från Pau och från hennes pojkvän Christian. Men idag så kom alltså Pau ut och sa att de hade pratat ut om allting och att allting är lugnt, okej? Okay? Vill bara berätta att allt är okej och vi har pratat. Känns som det blivit lite mycket på sociala medier nu. Tack för att ni bryr er, älskar er. Det blev för mycket alkohol igår. Vi båda är jätteledsna för det som hänt. Okej, om man läser Nessas story så känns det som att de har pratat ut, löst det, förlåtit varandra, gått vidare. Men Ex on the PH läcker sedan en konversation med Pau där Pau säger att de kommer inte vara tillsammans mer. Hej, vill bara säga att vi har pratat nu. Oavsett vad så är det inte okej någonstans. Och han har bett om ursäkt. Och du har förlåtit honom? Frågetecken. Vad jag fattar det som så är han inte så omtyckt i Norge. Ja, lite så. Vi kommer dock inte fortsätta. Okej hörni, innan vi fortsätter dagens video så vill jag bara säga att den här videon är ett samarbete med Raid Shadow Legends. Okej, ni har säkert hört talas om det här spelet flera gånger förut. Det finns så sjukt feta game modes där du kan utveckla din roster, spela med nya champions och mycket mer. Hörni, just nu så är det alltså Raid Shadow Legends 4-årsjubileum och de har därför satt ihop en scrapbook där man kan kolla igenom sina gamla minnen och se sina första champions man haft och så vidare. Jag personligen började med Kyle och här kan vi alltså se en throwback på när han fick sin första kallelse och summoning, den första bossen han fick gå igenom, den första gåvan han fick, artefakter och mycket mer. Okej hörni, det hände väldigt mycket i Raid Shadow Legends, men det slutar inte där. I samband med Raid Shadow Legends 4-årsjubileum så finns det en hel del nya saker att verkligen se fram emot. Vi pratar alltså nya erbjudanden, gåvor, rabattkoder, event som man kan gå på. Ett helt nytt fusion-event där man kan få en champion med Rage Jubileums tema. Och inte bara detta, utan man kan också få chansen att göra en throwback och få en recap-video som sammanfattar sin statistik i spelet. Okej hörni, om ni aldrig har provat på det här spelet förut så tycker jag absolut ni ska göra det. Spelet är helt gratis, men om du laddar
ner spelet via att skanna den här QR-koden uppe i hörnet eller via min länk här nedanför i beskrivningen, så får du också ett grymt startpaket. Så tack ännu en gång Raid Shadow Legends som har sponsrat dagens video. Okej, hörni, vi går vidare och pratar om Jocke och Jonna som nu officiellt kommit ut och meddelat sina följare att de kommer lägga ner deras serier såsom Spökjakt och Hide and Seek. Det här var någonting som Jocke och Jonna pratade om i en podcast där de bland annat säger att de inte har tid att göra de här serierna längre, att de vill lägga den tiden på sina barn, och även Joakim Lundell vill satsa mer på hans långfilmer. Men hörni, det här blev världens snackis igår när vi på Clue News gjorde ett litet fel, okej? Vi skrev på ett inlägg på Instagram att Jocke och Jonna hade kommit ut med ett pressmeddelande och sagt att de skulle lägga ner de här serierna. Det var inte riktigt sant, de kom ut i en podcast. Jag vet inte om det är riktigt samma sak, men i alla fall, det här gjorde så att varenda tidning i hela Sverige hörde av sig till Joakim Lundell. Vi har Expressen som undrar om det Clue News säger är sant. Yikes. Okej, kolla inte på mig. Hur fan ska jag kunna veta att Expressen och Aftonbladet och skit följer mig? Det är inte som att de ger mig någon liten cred i tidningen, eller? Ha? Vad fan är min cred? I alla fall, artiklar kom ut igår. Hänt Extra släppte någon artikel. Aftonbladet släppte någon artikel. Expressen släppte någon artikel. Okej, för mig är det här helt sjukt. Jag vet inte vad det är som håller på att hända med Clue News. Vi har liksom varit med i TV4. Bästa sändningstid, 12 minuter reportage. Vi har fått ett 6-7-sidigt reportage i Svenska Dagbladet. Hörrni, jag ska inte ljuga. Det börjar bli lite läskigt att det börjar bli så stort. Men samtidigt så är det fett nice. För att det tar mig ett steg närmare min dröm. Att konkurrera ut Hänt Extra. I alla fall, vi ringer upp Joakim Lundell och ser vad han har att säga om det här. Okej, hörni, vi har med oss Joakim Lundell idag. Det har ju blivit ganska stort det här med att, att du ska sluta med alla dina tv-program. Speciellt efter att Arman kom ut och sa att du hade kommit ut med ett pressmeddelande. Det har du inte gjort. Ni har ju satt mig i skiten. Jag får alltså ett sms idag där de vill göra en intervju med mig och fråga vart det här pressmeddelandet finns som jag har släppt. Och jag bara skriver då till Stefan som är min manager. Jag bara, vad är det för pressmeddelande? Har vi släppt någonting? Och han bara, nej, vad fan? Och sen går jag in och ser ditt inlägg där. Där det står ett pressmeddelande. Så fick jag förklara, nej, det är från en podd, Okej, men enligt Arman så är det ett pressmeddelande och ett uttalande i en podd samma sak. Så vi får blama Arman. Ja, inte riktigt samma sak, men det blev ju stort liksom. Mm. Jag trodde det var en ganska liten grej att säga att man skulle sluta med programmen. Men det var det ju tydligen inte. Men jag har sagt upp alla avtal nu. Det har jag gjort. Igår när jag gjorde den här nyheten på Instagram så blev vi bombarderade i DMs där folk vill veta mer om spökjakt. Det verkar vara som att det är spökjakt som folk har hakat upp sig på. De vill inte att det här ska läggas ner. Och därför så vill de att jag ska kontakta dig och fråga, finns det någon liten chans att ni kommer att komma tillbaks och göra en ny säsong av spökjakt? Eller lägger ni ner den helt? Det läggs ner helt. Men vi har ju spelat in 2 säsonger redan. Mm. Det är ju liksom 16 osläppta avsnitt fördelade på 2 säsonger. Så det finns ju massor innehåll som kommer komma. Mm. Även om vi slutar nu så är jag ändå där vi har spelat in bakåt sett liksom redigerat och färdigt. Och säsong 5 utav Spökjakt har premiär i år och säsong 6 har premiär nästa år. Men jag utesluter inte i framtiden att liksom reboota Spökjakt och du vet ju hur jag är. Alltså jag behöver utvecklas. Jag kan inte göra ett program i typ 15 säsonger och det ser likadant. Spökjakt är min lilla bebis. Liksom. Det är ett av Sveriges mest sedda program. Ska det göras igen så ska det vara utveckling på det. Och sen behöver jag bila ifrån det. Mm. Alltså jag har ju hintat länge om att jag vill ju göra långfilm. Jag vill göra scripted liksom. Det är ju lite grann min nästa fråga då. Med tanke på att Spökjakt är ett av de absolut populäraste programmen i Sverige just nu. Varför väljer du att lägga ner det liksom? Ja, men det finns ju som sagt bara 2 säsonger som ska sändas till. Så det känns ju inte som att det är nedlagt i och med att det ändå ska sändas ganska många avsnitt till. Mm. Och sedan så, fan, jag måste ju följa mina drömmar och det är ju långfilm liksom. Och nu gör jag ju en skräckfilm som är baserad på spökjakt. Man får ju en liten del av spökjakt där också. Filmen handlar väl också om att det här teamet
man liksom, man kommer på det här teamet med att ha fejkat en spökjakt, eller hur? Så att de blir inte tagna på allvar, eller? Precis, teamleaden Alex blir cancel för att han, det tidigare kameraman läckte bevis på att han hade fejkat. Okay. Så det är en liten flört emot, du vet, Daniel. Jag tänkte säga det. Har det med Daniel att göra? Ja, det har med att göra. Så med andra ord så hintar du lite grann om att spökjakt är fejk. Nej, det är en blinkning på Daniel. För att han är så fucking jävla klantig i det här läget. Att dra ett skämt i det här läget kommer göra att i 10 år framåt så kommer du att få höra det här. Det får vi fortfarande. Ja. Daniel får fortfarande DM sen idag så här. Jag ska planera ett spöke. Vad gör vi, Daniel? Vad vill du jag ska göra? Vi håller på att planera ett spöke. Jag kör live på Facebook. Jag fattar ju samma sekund när han sa det. Man bara, bror, det spelar ingen roll vad du säger nu att det är skämt. Det är kört, det är fucking godnatt. Ja, samma sekund han sa det. Jag tänkte bara, news baby. Ja. Men i alla fall, du har ju hintat väldigt länge om det här med att du vill göra långfilm och så vidare. Man ser både dig och Jonna betydligt mycket mindre på sociala medier. Vad är dealen med det där? Kommer ni liksom försöka... Ja, men släppa sociala medier helt. Vill ni liksom inte vara Jocke och Jonna längre? Inte på det sättet. Alltså, det har mycket med barnen att göra. Mm. När vi spelar in reality-tv som handlar om våra liv eller spökjakt eller så, då är vi båda framför kameran. Mm. Och spökjakt, alltså, det är så otroligt krävande inspelningar. Det är liksom 35 inspelningsdagar på en säsong. Du är borta i utlandet, du är vaken på nätterna och spelar in. Barnen måste vara hos barnvakt, det tappar rutiner. Mm. Det skulle vi aldrig få göra med skådespelarna i filmen. Mm. Så när jag gör film, då vet jag vilka tider jag jobbar och väljer att fortsätta jobba när jag kommer hem liksom, och sitta och skissa och planera för morgondagen. Då är det på mina villkor. Men att ställa sig framför en kamera och behöva leverera reality, det är fruktansvärt dränerande. Och jag känner att jag har kommit till den punkt, jag har gjort så många säsonger och spökat att jag behöver ett break ifrån det. Vi går vidare och pratar om Alex Ceesay som nu riskerar 6 års fängelse för penningtvätt. Okej, som vi tidigare rapporterat om så har ju alltså Alex Ceesay blivit häktad misstänkt för penningtvätt. Det här fick vi reda på av Alva när hon gästade Dialogiskt. Men nu har också Alva gästat Real Lokal och i den intervjun så säger hon att Alex riskerar upp mot 6 års fängelse. Wow! Vi kan ta och kolla på vad det var Alva sa, okej? Okay, rulla klippet. Alltså om man blir dömd eller hur länge han var häktad och hur lång utredningen tar, så saknar jag såklart. Men det är lite så här, måste det här hända igen? Typ. Hur lång tid riskerar han att bli dömd? 6 månader till 6 år. Alltså det är straffskalan på, och sen så vet jag inte vad, eftersom åtal inte har växt så vet man inte vad alltså, domaren eller vet du, åklagaren yrkar på heller. Nej. Så. Okej, hörni, Alex och Alva tog i internet med storm. De höll på att bli de absolut största YouTube-kreatörerna i Sverige. Ni kan säga vad ni vill, men siffror talar för sig själv. Och sen så bara försvann de. Helt från sociala medier, de slutade ladda upp videos på sin YouTube-kanal. Och nu har också Alva berättat varför. Det var för att båda två hamnade i ett missbruk. Alex i ett drogmissbruk och Alva i ett alkoholmissbruk. Och därför valde de alltså ta en paus ifrån sociala medier. För att de inte ville visa sig själva i det skicket inför sina följare, if it makes sense. Men nu har alltså Alva sagt att hon kommer börja med YouTube igen. Och hon kommer alltså börja köra själv under den tiden Alex sitter inne. Och sen när Alex kommer ut så förhoppningsvis kommer de köra som en duo igen. Okej, men det var inte allt vi hade om Alex i dagens video. För att när Alva gästade Real Lokals YouTube-kanal så var det någonting annat väldigt intressant som kom upp på tapeten. För i den här videon så hävdar alltså Real Lokal att Joakim Lundell kontaktat Alex Ceesay för att Joakim Lundell vill göra en film om Alex liv. Okej, vi kan ta och kolla på det här. Rulla klippet. Så kommer du att göra en dokumentär i vårt återhämtande. Nu kanske inte jag får säga, jag kanske klipper bort det. Okay. Ja. Men kontaktade inte Jocke er och bara säga, jag vill göra... Jo, han vill göra en film. Han vill göra en film om Alex. Ja, exakt. Om Alex liv. Jag vet inte om det var en dokumentär eller en film. Men sen så blev det aldrig av, jag vet inte varför. Men, Men varför den här nyheten blev väldigt intressant var för att Joakim Lundell ganska snabbt kom ut och dementerade det här och menar på att Lokal ljuger. Att han aldrig någonsin kontaktat Alex Ceesay för att göra en långfilm om hans liv. Jocke menar på att det var Alex som kontaktade honom.
Och kort efter så kom också Jocke ut med bevis. Alex skriver alltså: tjena, jag funderar på att filmatisera mitt liv. Alltså dramafilm typ. Ska vi koka något? Varpå Jocke svarar då: tja kompis, sorry sent svar, men ville jobba klart allt så att jag kunde kolla i lugn och ro. Vore såklart asfett att få regissera och producera en dramatisering om ditt liv då du besitter en unik historia. Har du några tankar hur du vill göra och så vidare? Okej, hörni, jag ringde också upp Joakim Lundell för att prata lite mer om det här. Vi kan ta och kolla på vad det var Joakim Lundell sa. Hallå Jocke, det är jag igen. Men vad vill du nu då? Jo, jag tänker på det här med att Lokal intervjuade Alva. Och i den intervjun så sa Lokal att du kontaktat Alex Ceesay för att göra en långfilm med honom. Jag har ju skickat printen till dig. Det var ju Alex som kontaktade mig. Och absolut, jag tycker det är intressant med spännande livshistorier och skildra folks liv som har levt ett liv som kanske så många andra inte har gjort. Men det finns ingenting bestämt. Vi har inte bestämt någonting och jag har inte tiden att göra det. Jag förstår inte varför man ska ljuga om en så liten sak. Alltså så liten sak. Det finns ju liksom svart på vitt att det var han som skrev till mig. Mm. Jag förstår inte. Alltså, och det är ju Lokal som ställer frågan till Alva och lägger det i hennes mun. Liksom. Jag fattar inte. En så liten grej. Vi går vidare och pratar om Martin Rockström som nu har gjort en comeback på YouTube. Detta efter att han mystiskt försvann utan att säga någonting till sina följare för ungefär 5 månader sedan. Okej, så Martin är nu alltså tillbaks på YouTube och i den här videon så säger han att han valde att ta en paus ifrån YouTube på grund av att han hade gått in i väggen. Han tyckte inte längre det var lika roligt att göra YouTube, han tyckte inte längre det var lika roligt att redigera sina videos. Och Martin är också en person som är väldigt pedantisk, så han ville alltid toppa sin redigering, vilket gjorde att det satt väldigt mycket press på honom. Okej, men det var inte bara utbrändheten som stoppade Martin från att göra YouTube-videor. Han säger också vidare i den här videon att han har haft väldigt ont i benet under en längre tid, vilket också har stoppat honom ifrån att göra videos eftersom att han fått väldigt ont när han har suttit ner. I alla fall, Martin är tillbaks på YouTube. Ingen är mer glad än min son att han är tillbaks på YouTube för att han älskar Martins content. Har du missat Martins YouTube-kanal så tycker jag absolut att du ska rulla in på den kanalen för att det är väldigt underhållande content där. Vi går vidare och pratar om Josefin Ottosson som nu i veckan kom ut och chockade sina följare när hon meddelade att hon tidigare jobbat som strippa. Okej, så Josefin avslöjar alltså den mörka sidan av yrket och varför hon valde att säga upp sig som strippa. Vilket var väldigt intressant att lyssna på eftersom att andra influencers som till exempel Becky Wiggles kommit ut och förskönat det här yrket på sociala medier. Okej, så i den här videon så förklarar alltså Josefin att hon år 2021 började jobba som strippa, pole dancer tillsammans med sin kompis på en strippklubb i Stockholm. Och till en början så tyckte hon att jobbet var kul och hon trivdes väl med sina kollegor och liknande. Men efter 2-3 arbetspass så började Josefin dock känna sig allt mer obekväm då bland annat olika män på strippklubben försökte köpa sextjänster av henne samtidigt som andra började filma och fota henne på plats, något som är helt förbjudet att göra på de allra flesta strippklubbarna i Sverige. Det här gjorde ju så att Josefin till slut valde att sluta jobba som strippa. Hennes kompis sa också upp sig ett par dagar innan på grund av att hon mådde väldigt dåligt. I alla fall, väldigt intressant video. Jag visste inte att Josefin hade jobbat som strippa. Visste du det? Kommentera det här nedanför. Vi går vidare och pratar om Therese Lindgren som nu tvingas lämna sin lägenhet. Nej, det gör vi inte. Boring. Nästa nyhet. Jag är inte ledsen, jag blir arg. Jag är arg och... Boring. Vi går vidare och pratar om Bianca Ingrosso som får en hel del kritik av sina följare nu. De menar på att hon ändrar om sitt utseende alldeles för mycket. Okej, i veckan så blev alltså Bianca Ingrosso påhoppad av flera följare som började kritisera hennes utseende och påstod att hon... överanvänd botox. Okej, så Bianca Ingrosso postade alltså ett inlägg på Instagram, ett samarbete med Kaja Cosmetic, och efter det här inlägget så var det väldigt många personer som reagerade väldigt starkt. Okej, i den här bilden som Bianca postade på sitt Instagram-konto marknadsför hon alltså en ny ansiktsprodukt för Kaja Cosmetic. Många hävdar att man tydligt ser hur Bianca har använt botox då positionen för hennes ögonbryn har förändrats kolossalt. Och i samband med detta så tycker man att det är tragiskt hur Bianca ständigt genomför operationer för att förbättra hennes utseende. Och att hon motsäger sig själv varje gång hon påstår att hennes utseende är naturligt. Och Bianca har ju nu reagerat på det här hatet och kommit ut med ett svar på sina sociala medier. Och Bianca skrev: jag har ett naturligt lyft vid mina bryn, ärvt av min far. Av botox åker det ner och jag ser arg ut. Så om ni ska kommentera att mina bryn är gräsliga så är det mitt naturliga utseende som ser ut så.
Tack för mig, hej. Och medan Sven pratar om Bianca Ingrosso så har också Bianca Ingrosso kommit ut på sitt Instagram-konto och meddelat sina följare att hon blivit utsatt för en stalker. Okej, Bianca Ingrosso kom alltså ut på sin Instagram-story och pratade om en allvarlig situation där bland annat en man på senaste tiden väntat utanför hennes lägenhetsdörr för att få chansen att få prata med henne. Det här har fått Bianca att rasa totalt och i veckan så sa hon ifrån för första gången. Okej, hörni, Bianca Ingrosso skrev så här. Hörni, jag blir absolut smickrad för blombud, fina dikter och liknande jag får hem från er. Men jag uppskattar inte när ni män som är för mig främlingar sitter och väntar utanför min dörr för att prata med mig. Tack på förhand. Tänk om vi skulle vända på den här situationen att det satt ett par tjejer och väntade på mig när jag kom hem från jobbet. Det låter inte lika hemskt, men det här är inte okej. Okej? Det här är absolut inte okej. Krya på dig, Bianca. Hörrni, vi är aktiva på Instagram 24/7 så följ oss gärna där. Ja, du Jocke, förresten. Hej. Vad är det nu? jag kom fan inte ihåg vad det var. Nu kommer Mauri, nu måste jag dra. Jag hänger med de heta, det vet du. Jag också het, eller? Mauri hetare.